Välkomna till Nevada. Tja, nej men... Ja. God morgon allihopa. Nu är det dags att åka ut på video. 100% var folk som sitter och bara pumpar och spelar kasino nu. Alltså för er som har varit i Las Vegas, ni vet 100% hur det är. För er som inte har varit det, alltså folk är knäppa här. Alltså det är så intressant ur psykologiskt perspektiv. Men som ni ser, folk sitter och spelar redan. Det är liksom, klockan är 8 på morgonen och det är liksom sitter folk här och suttit här hela natten förmodligen. Alltså bara så jäkla skumt. Ja. Nej men, alltså vi har stannat i Persons som är under Reno på väg till bergskedjan i South, alltså Salt Lake Tahoe. Och nu är det alltså det severe winter storm warning, det är heavy snow, alltså fruktansvärt. Alltså vi har gjort den här resan en gång. Jag har gråtit och samlat styrka igen. Det var helt galet, kaos, vi stannade längs vägen, jag fick knyta snören runt däck förutansvärt. Och nu är vi i samma situation igen. Fast vi är liksom i steget innan när vi kan stoppa oss själva. Så nu åker vi in i landet, nu åker vi till Las Vegas, för där är det liksom ingen snö, det är varmt. Ja, vi vill, jag åker in där igen. Kalle var klok och också sa att nej, jag vill inte. Åka till Las Vegas och sen till LA. Vi får se om stan i Las Vegas och bli trötta där. Men nu ska vi bara ta oss ut härifrån, ut från snön och till varmare tider. En till ära har jag givetvis mina Uggs, varma kläder på mig, stickad kofta. Som att min outfit skulle vara överhuvudtaget viktig just nu. I alla fall mot Las Vegas. Puss på er mina vänner. Titta vädret. Nej men alltså det snöar så mycket. Sen är det ändå lugnt ut, det är det som är grejen. Men sen kommer upp i bergen och då är det liksom kaos. Så att nej, nu blir det Taco Bell. Bra vi. Las Vegas. Jävlar snöar. Fy fan. Better to than sorry, känner jag. Jag är bara glad att det överhuvudtaget ens går en väg. Så att vi kommer härifrån. För att vi är liksom på ett sånt ställe där det verkligen är. Vi är omringade av berg, alltså vi är omringade av Yosemite. Alltså det är verkligen... Hela sägaren i Vadalängan liksom. Typ bra. Men ja, så förhoppningsvis safe. Men vi hörs väl in i dimman. Bättre väder här. Väldigt skönt. Alltså det här är actually stört. Alltså den här miljön är det sjukaste. Och så liksom är bergen där. Amazing. Angeles. Och det här var ju då vårt hotellrum på La Plaza Reina som vi hittade i Beverly Hills. Super super mysigt och väldigt så European inspired. Vi valde ju också att laga egen middag, så vi gjorde lite köttpasta. Det var också det enda vi kunde köpa från den enda butiken som vi hittade som var öppen på vägen. Okej, jag har
Vad inte var det fint. Det här var ju också så de enda fireworksen vi såg på nyår, vilket var lite ironiskt. Morgon, Beverly Hills. Alltså, så mysigt. Idag ska det bara vara helt soligt. Så peppad. Så idag ska vi hajka. Ja, alltså det här hotellet är så fint, hörni. Det var jag som hittade det. Jag är så stolt. Kalle brukar vara den som hittar alla hotell annars. Man ska kolla på det här, älskling. Allvarligt. Det känns så inte som liksom mitt i LA. Vi tänkte liksom att vi skulle gå och kolla lite nu här innan vi drar. Vad frukterna! Alltså när solen är här i Kalifornien så är det bara drömmigt alltså. Gud vad oamerikanskt. Nej men hörni. Oh my god, ett utedjur. Stå och löpa här. Tack och folk. Alltså fråga mig inte hur jag hittade det här. Alltså dreamy. Dreamy. I varje fall södra Kalifornien. Vi älskar det. Nu ska vi hämta en bil och sen så drar vi ut i solen. Så mysigt. Det här hotellet som ni har sett har varit så mysigt. Alltså så fint. Och idag är det sol äntligen. Så att idag ska vi bara njuta utomhus. Vi har lite träningskläder på oss. Bara för att vi ska vara ute och fånga dagen. Så ni får hänga med på det sista dagen i Kalifornien och LA. Nu sitter vi i bilen. Vi har köpt lite morgon Starbucks. Och nu ska vi åka upp till Hollywood-skylten. Inte exakt Hollywood-skylten. Vi ska gå en liten trail som går upp dit. Det är så skönt att vara tillbaka här på... Oj, nu släpper jag in dig. På syddelen av Kalifornien. Vi ska åka dit så får ni följa med på vår lilla sista soliga dag. Så här viewpoint-ställen som vi hittade första gången vi var här. Så vi tänkte att vi skulle stanna här omkring och käka lite lunch. Vi köpte med oss sallad från Salata. Ain't it pretty? Alltså det är så fint väder nu också. Det är skinande sol och 18 grader. Så nu bara njuter vi. Ska vi käka lite lunch här någonstans. Livsnytt. Thank you.
första vi gör här är att stå på Venice Beach. Vi kollade solnedgången. Nu ska vi boka ett hotell. Sen ska vi rulla hem. Men det har varit en så mysig roadtrip. Men vi är så trötta nu. Ganska redo för att komma hem tror jag. Supermysigt har det varit. Perfekt resa efter jul och nyår. Men supermysigt. Men nu ska vi bara rulla hem och visa. Men det har varit superkul att filma. Jag hoppas att det blir bra det här. Nu drar vi i alla fall tillbaka till DC. Och så ses vi hemma. Bye.